is spectacle. And we don't follow rules. We make rules. Välkommen till Band Prata Kiss på söndagarna. Andra veckan på raken och vi kommer att prata om en hel del grejer. Det kommer en ny skiva, eller en ny gammal skiva kan man säga, med Eric Carr. Och den kommer nu på Record Store Day som är i slutet på april månad. Och det kommer att komma ut både en CD och en LP. Sedan har jag inte riktigt koll på hur den är paketerad, mer än att den innehåller de 5 bonuslåtar som är på albumet. Albumet är ett dubbelalbum och det är den ena skivan är orange och den andra är grå. Innanmätet som består av en form av, vad ska man säga, innekonvolut modell deluxe med information, bilder och annat. Och mitt tips är väl att förhandsboka den här hos din lokala hökare. Och det ska alltså vara en som då är ansluten till Record Store Day. Tidningen Rock Candy har kommit ut med ett nytt nummer och det är närmare 20 sidor med Gotti Gotti. Där har intervjuaren intervjuat både Paul Stanley och Gene Simmons. Och för säkerhets skull så finns det ett bakom om reportage och den har vloggen Three Sides of the Coin som pratar nästan 2 timmar om hur det är att intervjua Gene Simmons och Paul Stanley. Och som sagt, köp tidningen, titta på vloggen. För inte så länge sedan så var det Alla hjärtans dag och Paul han hälsade till sin fru och bästa kompisen 21 år tillbaka att det var fantastiskt att lära känna varandra. Bland andra saker som Paul har gjort är att han har opererat en hälsborre. Den var tydligen inte bra men nu är det på gång. Hej! Till vänster om mig eller höger, beroende på vems vänster eller vems höger som du frågar om, så har jag Ronny Lundell som numera är chefredaktör eller redaktionschef, det lär jag aldrig, för tidningen Destroyer, Kiss Army Swedens svenska mästerverkstidning som kommer ut några gånger per år. I det här numret så har Ronny med 8 sidor om någonting väldigt speciellt som alla snackar om. Vad, Ronny? Om stället som Kiss spelade sin första konsert. Popcorn Pub och The Coventry som det senare döpte som till. Ja. Det är en riktigt djuplodande artikel. Det har gått under varenda liten sten. Har försökt i alla fall. 8 sidor tryckt. Mm. Och massa material som inte kunde tryckas. Mm. Och varför har du gjort allt det här? Jo, så jag hade retat på att det inte fanns någon bild på fronten på Coventry. Så jag började grotta och leta för typ 2 år sedan. Och jag visste att Ken Sharp och Jeff Su och de här hade letat och inte hittat något. Men det måste finnas någonting. Så jag gav mig in i jakten och till slut hittade jag en bild på Popcorn. Den som snurrar överallt på nätet nu. Mm. Tyvärr inte någon på Coventry. Jag har letat vidare i 2 år. Men det gjorde också att jag började liksom kontakta personer och insåg att här finns det material. Det finns ju saker som ingen vet som de här kan berätta för mig. Mm. Och det gjorde de. Jag har intervjuat 20 plus personer. Allt från ägaren Paul Saab till folk som gick dit och bara kollade på band. Och bland annat han som bandade första Kiss-botläggen, den från nyårsnatten 1973. Häftigt. Och sen flera bandmedlemmar från andra band som Isis, Harlots of 42nd Street, Bratz, Rags, Age och så vidare. Alla namn som just då var världsberömda i Queens, fast inte sen. Nej, precis. Och som sagt, du har ju synts på jättemånga ställen. Du har synts i Let Me Know-podden, ett avsnitt som kommer vilken dag som helst. Mm. Du har även varit med Julian Gill och gjort amerikansk poddebut. I hans Kiss Fact. Ja, jag har fått lära mig att man inte får säga det, men det är bra att du säger det, för det är så det står. Ja, precis. Mm. Alex Bergdahl och Carl Linnaeus böcker. De 3 som de har skrivit tillsammans, de är ju slutsålda sedan en tid tillbaka. Men det finns fortfarande en möjlighet att få hålla i dem, i alla fall en stund.
Och det är att gå till ditt lokala bibliotek. Många av biblioteken har böckerna. Men de som inte har dem, de har du möjlighet att, vad man kallar för, fjärrlåna igenom. Så att om du går ner till ditt lokala bibliotek, säger att du vill låna någon av Linnaeus och Bergdahls böcker, så hjälper de dig med att få den till ditt lokala bibliotek. Och då får du låna den på samma villkor som du gör i vanliga fall när du lånar böcker på biblioteket. Car Jam, vår underbara följetong, kommer vi att få träffa live den 2 mars på restaurang Garlic på Folkungagatan i Stockholm. Där så kommer du att få höra smakprov ifrån deras nya platta. Merch och en hel del annat. Vill du träffa Eric Singer och Tommy Thayer i sommar? Ja, då ska du inte misströsta. Du kan få åka till en stad som heter München. Där anordnar Kiss Army Spain, jo, märkligt nog så är det så, en liten meeting där du kan köpa en biljett för den ringa summan av 2000 spänn. Och då får du en hel kväll både med Tommy och med Eric. Den 31 mars så är filmen Spinning Gold klar. Vi har pratat om den förut här på vloggen, men nu börjar den bli klar. Och det bästa av allt är att den kommer att ha Sverigepremiär den 21 april, närmare bestämt. We were in the business of making dreams come true. Sold over 200 million records. Became the soundtrack of your lives. And how do you expect me to tell you how all that really happened? This is Casablanca Records, the biggest independent label anyone had ever seen. And the artists, they were family. Yes, the Isley Brothers, Gladys Knight, Parliament, Bill Withers, Donna Summer. They legally changed my name. No! Everything is hotter in summer. And we knew what Casablanca could be. We were $7 million in debt. You're broke. The whole town knows it. What the hell do you really want? You didn't come over here just to beat up Bruce. I didn't. I want to rock and roll all night. We were waging an all-out war against all the majors all at once. You gotta be out your mind. These labels fight dirty. Motown actually put a hit on us? You are gonna need to make a phone call. You just called the Italian mob to tell the black mob not to kill us. You had a better idea? Midnight plane to Houston. My people from Georgia, they would never take a plane to Houston. We're gonna place one final bet. On who? On us. Lift off, let's go! You weren't right about that. Why did you sign us? You had to know how hard this is gonna be. Because two kids from Queens had dreams about being the next gods of rock. That is who you are. So, what happens next? You do. Och så har vi Vinnie Vincent. Som vi alla vet så var han på Sir i början på året och spelade för sina närmaste fans. En liten snutt har läckt ut, närmare bestämt 15 minuter av Shred på en gammal blueslåt. Jag vet inte vilken blueslåt den är, men jag vet inte heller vad den här Shredden heter. Men här är ett kort smakprov ifrån denna tillställning. Thank you.
för det mesta ett set som är klappat och klart. Det är samma låtar man kör för det mesta när man är ute på sin End of the Tour-turné. Man var nyligen i Tokyo för en enda spelning. Och vad kör man där? Jo, Make and Love. Tack och bock för idag. Vi syns nästa vecka. You don't wanna... No. No. Here's one we haven't played in a long time. Ja, nu ska jag kolla på Alex som ska föreläsa i Eskilstuna om året 73-74, så det är jävligt kul, det är lite passande också. Se om han säger någonting Som du har plockat. Ja, vi har ju väldigt mycket kontakt här nu, så det är... Ja. Jag står från honom, han står från mig, hoppas jag. Ja. Vi ska se film också. Ja, Kiss Me to Fans from Old Park. Det blir kul. Ja, men lycka till. Tack så mycket. Ha det så trevligt. Detsamma. Hej då. Hej.